Vad fan får jag för pengarna? Varmt välkomna tillbaka till veckans avsnitt av Skattenytta-podden. Mitt namn är Oskar Rådhed och är kommunikationschef här på Kommissionen för Skattenytta. Idag så tänkte jag att vi skulle prata om regeringens budgetproposition, vilka satsningar som görs, om det är några eventuella vinnare eller förlorare och vad som kanske skulle kunna göras lite bättre. Med mig så har jag med mig mina kollegor, Bettina Kashefi, som är vår chef här på Kommissionen för skattenytta och även före detta statssekreterare och före detta chefsekonom på SKR och på Svensk Näringsliv och Mattias Lundbäck, doktor i nationalekonomi som också jobbar här på Kommissionen för skattenytta. Så vad säger ni? Tycker ni att regeringen prioriterar rätt i budgetpropositionen? Bettina, vad säger du? Jag måste bara börja med att fråga Mattias, du har ju en kulram bakom dig. Varför har du det? Ja, det, det. jag tänkte jag skulle försöka räkna ihop om regeringens budget går ihop. <går> Jaha, ja, där ser man. Och gör den det då? Går budgeten ihop, Mattias? Ja, den går ihop. Det är ju en, en ganska stram budget. Ja, på vilket sätt? Kan du utveckla? Det är, det är en budget som visserligen har ett reformutrymme som är betydligt större än förra årets statsbudget, men den är ändå inte en valbudget, valårsbudget. Vad, hur, stor, hur mycket skiljer en valbudget mot en vanlig mellanvalsbudget? Oh, det finns det säkert forskning om, ja. det har jag inte i huvudet. Men jag skulle ju tro att eh, hade det varit val så hade det nog varit 40 miljarder större. Mm, mm, jag fattar. Men Batin Batina. Bettina, <laughs> vilka är de stora vinnarna och förlorarna i årets budget. Jag gillar ju inte att prata om vinnare och förlorare egentligen i budgeten därför att den som är vinnare på kort sikt kan ju vara förlorare på lång sikt och så vidare. Men genomgående kan man säga att det är en budget som stimulerar då arbete. Man sänker ju skatterna på arbete, man sänker, man sänker skatten för pensionärer och kan man väl säga att den arbetande befolkningen tjänar faktiskt en hel del då på de här skattesänkningarna, bland annat då förstärkt jobbskattavdrag och slopad avtrappning av jobbskattavdraget och sådana saker. Och sen har du för de äldre så har man ju då lagt in pengar för tandvård. Så att det här är en budget som tog det glädja oss äldre eller våra äldre då. Så kan man nog säga. Sen så har man ju på utgiftssidan stora reformer kring det som är nödvändigt, naturligtvis försvaret och rättsstaten. Brottsligheten bekämpas genom stora resurser, men sen är det ju en del duttande. Vi har ju ändå en reformbudget på, på 60 miljarder. Mm. Så. Och Det är lite intressant om man drar ner på det ena så för att lägga till något annat. Hur finansieras budgeten? Om man lägger mer pengar på försvaret, var kommer de pengarna ifrån Mattias? Är det belåning eller är det att det blir en omfördelning? Ja, det är ju så att vi har haft en väldigt hög inflation mm. och det innebär ju att man automatiskt skapar ett reformutrymme eftersom utgifterna räknas ju sällan upp med den fulla effekten av inflationen. Kan du utveckla det här så att alla förstår? Ja, det är så att Vissa saker, skatteskalor och sånt, de brukar oftast räknas upp med inkomster medan utgifterna mer sällan räknas upp med den fulla effekten av penningvärdesförsämringen. Mm. Så Därför får man automatiskt ett större reformutrymme när inflationen är hög och det har den ju varit. Mm. Så ja, men samtidigt, så... samtidigt så driver vi ju liksom en hög inflation upp kostnaderna i kommuner och regioner. Precis. Där har man ju liksom fördelat väldigt mycket pengar. Så att mm. Frågan är liksom vad nettoeffekten på vad det där blir, Mattias. Jag ja. är, jag, mm, det där ja. får vi nog faktiskt titta ja, nej, på. Jag känner jag säga. inte samma sak. Mm. Bara för att inflationen har urholkat värdet så betyder det inte att man har utrymme för reformer. Det är ju, Allt annat lika så borde ju det vara samma sak. Det är bara det att pengarna har förlorat i värde. Nog om det, vi pratar inte om inflation idag, vi pratar Nej. om budgeten. Ja. Men, så vi hoppar vidare. Så här, Bettina, tycker du att regeringen prioriterar rätt när det gäller utgifts och inkomstsidan? Särskilt då med tanke på satsningarna som du var inne på, försvaret, men kanske även infrastruktur. Mm. Ja, men det tycker jag. Jag måste säga att jag, jag är... Eh... Jag kanske inte ska säga imponerad, men jag är ganska nöjd med hur regeringen har fördelat reformerna i, i budgeten för 2025. Alltså jag tror att det var nödvändigt att göra en hel del på skattesidan som, som man har gjort faktiskt och eh, även då för, för, för äldre. Sen på utgiftssidan så har vi ju en skyldighet att att strössla resurser på Försvarsmakten i och med att vi har gått med i Nato. och Det, det är ju någonting vi måste göra. Det jag kan se utifrån ett skattenytta perspektiv mm. det är ju att det finns ju en risk att man slösar med pengarna. Va? Nu har man satt ett utgiftsmål mm. i och med att vi är med i Nato och, och, och då måste du fördela pengar oavsett om du, du vet om det är effektivt eller inte. Så, mm. Där ser jag en risk, men till det är man nödd och tvungen gissar jag från regeringens sida. Men där, där skulle ju jag önska att regeringen kunde ha en hög svansföring när det gäller tankar, diskussioner och arbete för effektivitet. Mm. Håller du med Mattias? Ja, jag tycker absolut att det är en budget som går i, i rätt riktning och den är positiv på många sätt. Däremot kan man ju sakna olika strukturreformer. Mm. Och det... Några specifika du tänker på? Jag, jag tycker ju att det är väldigt länge sedan Sverige i grunden förändrade sjukvårdssystemet. Mm. Vi har en väldigt produk produ produ produktionsorienterad sjukvårdsapparat. Det är, det är, det är svårt att, som patient att navigera i sjukvårdssystemet. Mm. Och många andra länder har ju en en, en, en sjukvård som är mer orienterad efter patienternas behov. Man, har, och man ser ju också att i många länder så, så har patienterna mycket större förtroende för första linjens sjukvård, alltså primärvården, än mm. i Sverige. Och där har vi uppenbara problem. Mm. Så där hade du gärna sett lite bättre prioriteringar? Ja, jag tycker man ska gå snabbare fram och exempel från andra länder är ju att som Norge och Holland är ju att man ofta gör de här reformerna ganska snabbt. Det är ett par år liksom som man lägger om systemet och jag, jag tycker vi måste börja diskutera. Hur ska vi förbättra de, sjukvården på de punkter där den är svag? Mm. På tal om det förbättringspotential och sådana saker. Jag vet ju att du länge har pratat och önskat att regeringen inför ett effektiviseringskansli. Kan du berätta mer vad du tänker kring det och vad skulle ett effektiviseringskansli innebära? Alltså det... Alltså om man tänker på budgeten nu då, för 2025 så är det, är det reformer motsvarande 60 miljarder. Fokus ligger helt och hållet på de här 60 miljarderna. Mm. Ingen diskuterar de 2800 miljarderna som ligger i grunden för de offentliga utgifterna. Där tycker jag att, att, att regeringar måste öka, öka ambitionsnivån när det gäller att årligen granska vad vi får för pengarna. Lite som Leif sa, vad FN får vi för pengarna? Och Den frågan tycker jag regeringar ställer sig allt för sällan. Och Jag tycker att man bör redovisa till riksdagen årligen hur pass effektivt man nyttjar de befintliga resurserna i kombination med att man också lägger till nya resurser eller genomför besparingar. Mm. Så ett kansli som årligen genomlyser effektiviteten i den offentliga förvaltningen, och då menar jag både både staten och kommunsektorn. Så det tycker jag absolut vore nödvändigt. Om det är så att någon som tittar och lyssnar på det här ser produktionen från oss för första gången. Vi har ju haft seminarier om där vi bryter ner just de här typerna av frågor mer på detaljnivå. Men om du skulle sammanfatta hur mycket mer effektiviseringspotential och vilka belopp rör det sig om? Om det är så att ett effektiviseringskansli skulle komma till skott. Vad pratar vi om? Ja, men bara, vi, vi kan väl nämna då hälso och sjukvården som Mattias eh, efterlyser reformer kring. Det är ett område som... I, i grova drag omsluter ungefär 400 miljarder. Vi har i en av våra rapporter visat att där finns en potential att effektivisera motsvarande 100 miljarder. Mm. Och När vi talar effektivisering så menar inte vi liksom att människor ska springa snabbare och, och så där, utan att använda resurserna på ett smartare sätt. och Det innebär heller inte besparingar, för effektivitetsvinster är inte samma sak som besparingar. Vi kanske behöver bibehålla alla de här resurserna men nyttja dem effektivare. Mm. Men om vi sätter i proportion, Mattias, sjukvården i Sverige, hur mycket kostar den? Det beror på vad man lägger in i begreppet sjukvård. Men, ja, men, jag sa ju just, men, 400 men just 400 miljarder, 400, 400 miljarder eh, om man eh, räknar med allt som eh, läkemedel och allting. Och försvarsbudgeten ungefär? Eh, ja, den är väl eh, över hundra miljarder. Nu. Mm. Mm. Så där bara för att sätta de här gigantiska siffrorna i perspektiv till någonting. Så det är det vi pratar om, om vi bara skulle kunna effektivisera ett par procentenheter. Mm. Men jag tänker att vi hoppar vidare. När det gäller just transparensen i våra offentliga verksamheter så har vi pratat om det en hel del här hos Kommissionen för skattenytta. Men varför är det så viktigt att medborgarna vet hur mycket skatt de betalar, vart deras skattemedel går till, hur de användas, används och vad skulle en ökad insyn i vårt offentliga system leda till? Vad säger du Mattias? Ja, det finns ju forskning som visar att framgångsrika politiska system, de bygger på något som kallas för institutionell konkurrens. Det vill säga att man konkurrerar om att förbättra verksamheten. Mm. Och I Sverige så har vi då 290 kommuner, vi har 21 regioner och där har vi ju en möjligheten att de skulle kunna konkurrera med varandra om att erbjuda en bra vård eller att erbjuda en bra skola och så vidare. Och det här är en potential som måste ta tillvara. Men för att det ska vara möjligt då måste ju medborgarna veta om äldreomsorgen fungerar bättre i Torsby än i Örebro till mm. exempel. Och där kommer ju öppna data och kvalitets och kostnadsjämförelser in. Och det är därför det är så viktigt. Mm. Vad säger du, Bettina? Mm, men jag håller med Mattias. Och du är inne väldigt mycket Mattias på det här med att jämföra kvaliteten då, mellan kommuner och så där och det är viktigt. Men jag vill lyfta en annan fråga också, nämligen mm. att vi måste veta hur mycket vi betalar in också till det offentliga. Mm. Och där tycker jag att det är hög tid för att fundera på om man inte skulle genomföra en skattereform, för det skattesystem vi har idag är ju ett, ett lapptäcke utan dess like och eh, människor vet inte. För det första vet man inte hur mycket man betalar i skatt. Sen så vet man heller inte att, att, eh, att man betalar skatt både till kommunen och till regionen så att medvetenheten om hur mycket man betalar i skatt är väldigt låg mm. och det är bara på inkomstsidan. Sen så är det ju en väldigt djup okunskap också kring arbetsgivaravgifterna och hur mycket jag som enskild löntagare kostar min arbetsgivare så det minsta man kan begära är ju ändå att man skulle ha en öppenhet och, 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 och göra det obligatoriskt egentligen att redovisa arbetsgivaravgifterna på, på lönebeskedet mm. för medborgarna. Därför vet man inte hur mycket man betalar in så blir det ännu svårare att värdera vad man får för pengarna. Exakt. Mm. Håller du med Mattias? Ja, absolut. Mm. Och, och det är, det är både, både att man vet vad man betalar in och att man vet vad man får ut mm. från systemet. Mm. Och där kan man ju diskutera hur man ska förändra, förändra samhällsorganisation också. Om man ska bygga vidare på den här konkurrensen som vi har mellan olika enheter. Om man, eller om man ska centralisera vissa funktioner och så där. Men det är ju det är någonting som, som man måste basera alla stora samhällsförändringar på empiri. Har du några lågtängande frukter när det gäller just den centraliseringen eller som man skulle kunna leda till mer effektivisering? SKR, regioner, kommuner, kommunsammanslagningar? Jag tror inte det är något självändamål att slå ihop kommuner eller regioner. Utan där tror jag man ska titta på funktioner. Mm. Det behöver, inte vara, mm. eh, det behöver inte vara en nackdel att flera nivåer utför eh, samma uppgifter. faktiskt. Eh, och Det, det är intressant för forskningen visar just det att ibland kan det vara bra om det finns olika aktörer, privata, eh, ideella, eh, offentliga och till och med offentliga på flera nivåer som utför lite grann samma uppgift. För då får man till den här konkurrensen mellan olika aktörer om att förbättra systemet. Mm. Och det är väldigt viktigt för att driva utvecklingen framåt. Mm. Om du, Bettina, hade varit Elisabeth Svantesson, alltså vår finansminister, för en dag, vad var det första, du kanske inte hade hunnit så långt, men vad hade du börjat med för att förändra det systemet som vi har i Sverige idag? Vad är första åtgärden? Då hade jag börjat med att rekrytera de bästa på marknaden för att bygga upp ett effektiviseringskansli för att stötta alla kommande regeringar. Att använda våra gemensamma skattemedel så effektivt som möjligt. Det, det hade nog varit det första jag hade gjort. Mm. Är det realistiskt? Ja, det tycker jag. Mm. Så varför gör inte Elisabeth det här? Jag tror det kommer att komma. Jag tror det kommer att komma. Och, eh, finansministern har gjort en hel del i den här budgeten, en hel del i tidigare budgetar och eh, jag utgår ifrån att hon förstår att hon behöver, behöver inrätta ett effektiviseringskansli. Mm. Och du då Mattias, vad hade du gjort? Eh, ja, eh, Kommissionen för skattenytta, namnet till trots, eh, sysslar ju inte primärt med inkomstsidan, alltså skatterna. Nej. Men jag tror, samtidigt så tror jag att det första jag skulle ha gjort det hade nog varit att sänka bolagsskatten för att göra det mer attraktivt för företag att verka i Sverige. Och sen hade jag också sett över beskattningen av personer som är viktiga för entreprenör, entreprenöriella företag. Det är två ganska enkla åtgärder som kan stärka Sveriges konkurrenskraft. Mm. Spännande. Är det någonting ni känner att vi har missat, någonting som jag borde ställa frågor om? Ja, det, nej, det är det ju naturligtvis inte. Men det var en sak jag glömde att föra fram i anslutning till det här med transparensen eh, och det är medborgarnas insyn. Och vi borde ha en revision som hamnar närmare medborgarna. Medborgarna måste få mer lättillgänglig information om hur väl deras lokala politiker sköter sig. Det ska vara lätt för mig som medborgare att veta om Skolan som mina barn går i är bättre eller sämre än grannkommunen. Dyrare eller billigare än grannkommunen. Måste veta, får jag mer eller mindre för mina skattepengar i min kommun jämfört med grannkommunen? Där tror jag att man behöver öka kunskapsnivån hos medborgarna så man kan göra informerade val. Det här känns som en sån sak som redan borde finnas, men det gör det inte. Mm, nej. Om du fick spekulera, varför har vi inte en medborgerlig en insyn i hur kommunerna bedriver sina verksamheter på ett mer lättillgängligt sätt såklart, typ som Riksrevisionen gör. Nej, jag kan inte svara. På det. Nej, har du några teorier, Mattias? Varför inte? Riksrevisionen tittar på kommuner och på regioner på samma sätt som Riksrevisionen tittar på staten och statliga verksamheter. Nej, jag tror absolut att det finns utrymme för att göra det och det, vi har ju, vi har ju eh, systemet där kommunerna rapporterar in till staten eh, olika kostnader i de så kallade räkenskapssammandragen. Mm. Och det, är ju, det är ju en slags eh, revision, men den är inte skarp på det sättet att staten drar slutsatser eh, från de här data. Men att man rapporterar in data, det är ju en bra början. Mm. Nej men vad bra. Mm. Nej men en bra början är ju absolut att utvidga Riksrevisionens uppdrag till även omfatta kommunsektorn. Det, det bör kunna vara det första steget. Ja, jag tycker också det. Jättestort tack för att ni tittade och lyssnade på veckans avsnitt av Skattenytta-podden. Vi ses igen nästa lördag. Ha det så bra till dess. Hej då!